Nu har jag fått in det första författarparet. Ja, här roligt sitter vi. Roligt att ha två. Ja. Mm. Göran Everdahl, journalist, krönikör, filmkritiker, en av rösterna i Sveriges Radios program Spanarna, ja, och så vidare. Per Naroskin, psykolog, psykoterapeut, författare, en av rösterna i Spanarna och så vidare. Nu har ni skrivit en bok om leenden tillsammans. Leenden, en fälthandbok. Hur kommer det sig att ni ville skriva en bok tillsammans? Och hur kommer det sig att ni ville skriva en bok om leenden? Ni får en dubbel fråga eftersom ni är två. Jag skulle säga, det är väl ditt fel, Per? Eller är det rättare sagt din idé? Ja, det är mitt fel från början. Idén dök upp för mig att leenden kan vara så otroligt mycket mer än bara det man tänker på. Ett äkta leende, eller ett varmt leende, eller ett glatt leende. Utan det finns så mycket mer, och att leenden är en sån ofrånkomlig ingrediens i allt mänskligt umgänge, både nu och historiskt. Och så tänkte jag att det vore kul att skriva en bok om det, men exakt, jag ska faktiskt säga, exakt i samma ögonblick som jag tänkte att det vore kul att skriva en bok, så tänkte jag, det ska jag göra med Göran Everdahl. Och det är jag glad för, alltså det är verkligen. Men vi har aldrig skrivit någonting ihop, och vi har ju inte gjort någonting annat än spanat ihop. Nej, och jag tyckte att det var en så fullständigt galen idé. Hur kan man skriva en hel bok om leenden? Å andra sidan har jag skrivit en hel bok om ordet lagom, så jag borde ha hajat att det skulle gå. Du borde ha stannat där, nöjt dig med lite lagom då kanske? Ja, nej, men leenden är ungefär som lagom, att det är någonting som man tar för givet. Och så fort man börjar fundera på det så blir det inte alls så självklart att varför ler man? Därför att man är glad. Stopp och belägg. Det finns 100 sätt och anledningar att le. Och från början så var det inte alls ett uttryck för glädje, för man ser rent biologiskt, för apor ler också, de visar tänderna och sådär. Och då, är de undergivna, eller hur? Ja, exakt. Ja. Det är ett tecken, alltså det är ett kollektivt tecken, det är ett tecken till dig att nej, men vi ska inte slåss. Mm. Det är vad det betyder. Det betyder inte att jag är glad ifall jag är ap. Nej, men ja, precis, och det är ju fortfarande så med människor, att man ler, alltså ett sätt att ta udden av, man säger en elakhet eller man är fördomsfull, eller man är, det är mycket vanligt så här, jag är inte argleendet, jag är inte fördomsfull leendet, det finns ju artiga leenden, besvärade leenden, alltså det här är ju, den heter ju Leenden, en fälthandbok. Precis, för en fälthandbok brukar ju normalt vara någonting som katalogiserar fåglar eller svampar eller någonting sånt. Men det här är någonting som man ska ta med sig ut för att liksom kunna identifiera. Vad är det för leende Göran sitter med där nu? Ja, ja du. Det osäkra leendet kanske. Vi har då, alltså det är en fälthandbok rent bokstavligt i den meningen att vi har nästan som samlarkort eller som sidor i en svampbok eller en flora och fauna med latinsk benämning, var typiskt läte och allting. Vi tar det här på allvar, fast på skämt, kan man säga. Precis, det är inte en bok att skratta åt, men väl att le åt. Mm, just det. Ja, det vore lite skammen om man inte log när man läste vår bok. Jag menar det, men det är liksom både skämt och allvar. Alltså på ett sätt så är det ju ett väldigt roligt och tacksamt ämne, men det är verkligen så att det har en så stor betydelse och genomsyrar så mycket av vårt sätt att umgås, att se på varandra, att uppskatta varandra, att uttrycka känslor. Just de här mixade leendena. Och kulturen, alltså jag blev helt häpen när jag researchade kapitlet om leendet i konsten, därför att det var så fult att le på bild. Alltså fram till 1900-talet, ifall man ser, det finns en anledning till att Mona Lisa blev känd där, för att under renässansen det fanns ett fåtal tavlor förutom då Madonna, för de var ju så glada för att jag har fött Guds barn. Men det var ungefär enda jag gillar pluralisformen till dig också. Alla Madonnor som föder Guds barn lite här och där. Du, om du har varit på Uffizierna i Florens, då skulle du säga alla Madonnor. Det finns det Madonnor per 10 minuter. I alla fall, men det var anledningen att le. Det var ett slags himmelskt leende. Saligt leende. Men vanligt folk fick inte le på bild. Och det där fortsätter. Framförallt fick man inte visa tänderna. Precis. Om man inte var spelhaj eller på något sätt. För ni går ju in på historien om leendet och hur det har förändrats. Så jag minns när min kära mor sa åt mig när jag gick i förskolan och vi skulle ta klasskort. Så sa hon, se till att visa tänderna nu på bilden när du ler. Mm-hmm. Varpå jag gjorde så. För jag hade inte riktigt greppat att det var överkäkens tänder som skulle synas. Var hon lycklig sen när du kom hem med bilden? Det var inte de bästa korten, nej. Men då undrar jag, när började vi visa tänderna? Alltså jag tror att privat har man nog alltid visat tänderna när man ler. Men på bild så är det någonting som har att göra med fotografikonsten. Att man kan vara spontan. Därför att det är inte bara det att det är fult och ovärdigt att le på bild. Det är också att det är ganska svårt för konstnären att avbilda. Därför att leende är ju flyktigt ifall det ska se äkta ut. Så att det är på 1900-talet. Och
det har en koppling också med reklamen. Därför att det här med ett säljande leende, det är verkligen någonting som existerar och finns på riktigt. Och ja, det är statistiskt bevis att man ler mer och bredare i USA. Det har gjorts mätningar på detta. Och sen beror det på tänder också. Ja. Alltså, menar människor som inte tycker sig ha fina tänder eller som har trasiga tänder på något sätt, de ler inte gärna med tänderna heller, utan då blir det mer ett där, lite, eller det här lite skygga leendet, man sätter upp handen framför munnen när man ler. Mm. Som man ju kan se på gamla bilder och så på folk, just när folk hade sämre tänder. Så har vi ju fått så extremt bra tandstatus i Sverige nu och i USA, så att det är väl därför. Just det. Fast just i USA att de ler mer där, teorin är att det är heterogent invandrarnation över tid. Det vill säga att det är ett invandrarland och de hade invandringar i över ett sekel. Vilket innebar att folk kunde inte varandra språk. En kines kunde vara granne med en tysk familj i East Village. Och de kunde ju inte kommunicera. Så vad gör man? Man gör så här. Man ler. Man nickar och ler brett. Man visar att man inte är fientlig alltså. Ja, exakt. Det är precis som på savannen. Och så är det också. Brasilien har liknande, att de är stor invandrare under lång tid. Och de är ett av få länder där man ler statistiskt sett lika ofta som i USA. Okej. Nu står Helena von Zweigbergk leendes i kulisserna så att vi får byta mellan er. Stort tack för att ni kom och pratade leenden. Ja, tack själv.